Välkomna till kökets middag allihopa. Jag ska göra en italiensk gryn- och grönsakspanna. Typ lite så här, som en pyttipanna kanske. Jag håller på att hacka lite vitlök som vi ska ha i. Och så kommer vi fylla på med zucchini, vi kommer ha paprika och härligt svenskt matkorn. Men du kan använda precis vilket gryn som helst. Då ska vi ha kronärtskockor, kikärtor för extra protein. Och så kommer vi toppa allting med en så här vispad citron- och ricottakräm. Så vi bara hackar på och sen ska det ner i pannan. Matkornet, det är faktiskt förkokt. Men jag har i det ganska tidigt i pannan, för jag vill ju att det ska få smak av lök och vitlök och olivolja. För har du i det precis slutet, då kommer det inte smaka så mycket. Man vill ju att det ska så här, smaka gott. Så nu efter det här ska jag i zucchini och paprika. Och det ska också bara få lite färg och lite värme. Och den här maträtten är ju faktiskt, som jag sa, lite som en pyttipanna. Du kan ha i vad som helst. Har du lite grönsaker i kylen, kanske rotfrukter, vad som helst, verkligen. Ha i det och så blir det en väldigt, väldigt god måltid. Någonting som jag tycker är gott att ha i typ allt är det här. Kronärtskocka, carciofi på italienska, tror jag säger rätt. Och det åt jag första gången jag var i Italien med min kompis. Och alltså, jag har älskat dem ever sen dess. Så ät mer kronärtskocka, tycker jag i alla fall. Grönsakspannan står så här gotta till sig och blir ännu godare. Och medan den gör det, då ska jag göra den här vispade ricottakrämen. Sen ska jag också halvera tomater och riva ner basilika. Men det har jag i precis i slutet, för har jag i det nu, då tappar de sin spänst. Jag vispar ricottan för att få en bättre konsistens. Och sen ska jag smaksätta den med rivet citronskal, salt och god olivolja. Och det här blir ju liksom som en kräm eller sås till den här grönsakspannan. Med riven basilika och så serverar du den här fantastiskt goda gryn- och grönsakspannan med lite italienskt duk med den här vispade ricottakrämen och lite pressad citron. Receptet, det finns på köket.se. Missa inte det här, för det är också perfekt i matlådan. Ha det så bra allihopa. Hej då!